Wigren, lagkapten i Sirius. Fixas elitseriekontrakt här i sista kvalomgången med hemma mot just hemma mot Falun, ska jag säga. 15-2 blev det där. Ja. Och 15-2. 15-2. Hur känslan är i omkretet? Ja, det är nu man börjar fatta det nästan direkt. Ute på planen, man visste inte vad som hade, jag hade ingen koll vad det stod riktigt. Det är ju utan matchen och långt det har varit den. Och vi har 15 mål och det hade vi räckt långt från då, men nu är det bara jävla lättad. Så jävla glädje. Hur var det att spela ute? Det var kul, det hade bra. Vi pratade innan om att det skulle gå för att göra ösa in mål och det gjorde vi. Så det var jävligt kul. Fick ni information om hur det gick i Gripen eller just av Gripen? Nej, det fick vi inte. Men snegla upp på tavlan i två gånger eller något. Såg jag. Såg hur det stod så där. Men inga annat. Såklart skönt att du fixade det till sist. Men jag var ju förräknad nästan lite grann efter debaklet i Trollhättan. Ja, verkligen. Det var väl ingen som trodde på egentligen för vi står förutom oss själva. Och gå ut och göra en sån här match i sista, det man inte fattar det nästan. Hur gick snacket efter den matchen inför den här? Nej, klart det var. Då var det bussresan hem, det var jättedeppigt och vi fick en tankeställare allihop och satt och snackade ihop och sen bussresan hem. Och vi bestämde oss att det finns en liten chans kvar och den jävla ska vi ta och det gjorde vi. Prata med Patrik Eidrutten, han hade tagit ut sig så mycket han spydde flera gånger här. Han var helt tömd på krafter. Han gjorde verkligen allt här. Ja. Mr. Lundberg var tårarna varann. Ja, det är så lättad nu och det är så skönt. Nej, vi är så värda det här. Vi hör hemma i elitserien, så är det bara. Ja, och blir du blir kvar där. Du var ju skadlig kontrakt. Ja, jag har kontrakt. Så jag har kontrakt nästa säsong. Absolut. Ja, så du blir kvar där. Ja. Ja, det blir skönt. Du får bli lite vila då inför... Vi vila, faktiskt. Hej då! Ja. Ja, då tackar vi så mycket. Ja, tack verkligen.